Världen drabbades ju av en väldigt stor och djup ekonomisk kris i slutet på 00-talet. I det läget så uppstod en diskussion om vad kommer den här ekonomiska nedgången att få för politiska konsekvenser. Och ganska många drog snabbt slutsatsen att vad som kommer hända nu är att vi kommer få en sväng till vänster. Det där blev jag nyfiken på. Det första jag gjorde då var att jag gick tillbaka till den stora börskraschen 1929. Jag kunde ju ganska snabbt konstatera att åtminstone de första åren så var tendensen snarare att människor gick till höger än att de gick till vänster. Vad som händer när det är en ekonomisk nedgång är att det är människor som förlorar jobbet. Men sett som andel av befolkningen så är det ändå en ganska liten grupp. Och det kan hända att just de personerna blir mer vänsterorienterade. Men man kan också föreställa sig att de som kanske befinner sig i mitten i politiken, för de grupperna så blir den främsta oron kanske vad kommer att hända nu när andra människor blir arbetslösa. Det är inte alldeles ovanligt att statsvetenskapliga frågor har sitt ursprung i politiska diskussioner eller andra debatter i samtiden. Där statsvetenskapens bidrag är att man kan sätta in de här frågorna i ett större sammanhang. Jag tycker det är en bra ambition att ha. Att liksom studera saker som människor har ett förhållande till. Men se till att man har någonting att säga om de problemen som skiljer sig från det som journalister, politiker och andra bedömare har.